Vi ska diskutera flyktingar i Aktuellt också ikväll. För nu börjar även liberala röster höras som säger att Sverige kanske inte klarar av att ge alla som vill komma hit ett anständigt mottagande. På torsdag riskerar de tillfälliga boendena för asylsökande att ta slut. Det säger Migrationsverket idag. Det pågår en febril jakt på tänkbara boenden. Men flyktingarna kommer just nu i snabbare takt än vad man hittar nya tänkbara platser. Bara igår kom 1495 asylsökande till Sverige. Och det är den högsta siffran som hittills har noterats. Ett gammalt fängelse i Härnösand. En kyrka på Öckerö utanför Göteborg. En yrkessärskola i Halländska Björkliden och en skola i Stockholm. Alla de och många andra typer av lokaler runt om i landet görs nu om till boenden för flyktingar. De flesta lokalerna är rätt små. Men i Lilla Ljungbyhed med drygt 2000 invånare några mil nordöst om Helsingborg i Skåne har Migrationsverket öppnat ett ankomstboende på den gamla flygflottiljen som ska kunna ta emot drygt 1000 asylsökande när det är färdigbyggt. I nuläget bor där 230 människor. Ja, det är väl bra när de nu kommer hit, är det bra. Bara vi inte glömmer bort våra egna som har det svårt. Jag tycker synd om människorna, men samtidigt kan man inte placera så pass många flyktingar i en asylsökande i en sån här liten by. Det kommer att bli oerhört stora motsättningar. Här stannar flyktingarna i max 5 dagar innan de slussas vidare i väntan på asylbesked. En av dem är Bushehr Adi och hans familj. We are happy because we are coming to Sweden. Yeah. What do you want to do here? I want to work and study because I'm engineering architecture. Bushehr Adi och alla andra asylsökande ska nu in i ett mottagningssystem som går på knäna. Över 7,500 personer sökte asyl under den senaste veckan. Bara igår registrerades 1495, den högsta siffran någonsin för en enskild dag enligt Migrationsverket. Efter ankomstboendet ska flyktingarna slussas vidare till tillfälliga boenden. Där finns i nuläget bara 1000 platser tillgängliga. Det betyder att med nuvarande flyktingström är alla platser fyllda på torsdag. Om 2 dagar alltså. Det vill säga om inte fler sängplatser fort tas fram av myndigheter, kommuner och frivilliga. Och ett exempel på hur bråttom myndigheterna uppfattar att det är finns i Åkerö utanför Sundsvall, 18 kilometer från närmsta samhälle. Den här anläggningen ansågs i fredags vara olämplig för boende. På söndagen flyttade ändå ett 100-tal flyktingar in i de före detta militärlokalerna. Ja, det är ju fel, men samtidigt så jag förstår Migrationsverket, det är ju panik. Man hade inte ens hunnit fått de här att skriva på om de är de asylsökande, det vet vi ju inte. Utan de måste ju se till att människor har tak över huvudet, de ska inte behöva ligga ute. I Ljungbyhed kan alltså snart en tredjedel av de som bor där vara asylsökande flyktingar. En stor förändring, men också möjligheter för en liten kommun. Alla är ju klart inte vana att umgås med människor från andra länder och andra kulturer. Så att någon form av kulturkrock får man ju klart räkna med att det blir. Sen tror jag för köpmännens skull så blir det ju säkert ett uppsving. För de kommer ju till att handla här precis som de har gjort hemma naturligtvis. Så välkomnar jag Karin Pettersson som är politisk chefredaktör på Aftonbladet och Anna Dahlberg, ledarskribent på Expressen. Anna, du har skrivit i din tidning att situationen är ohållbar. Menar du att det kommer för många flyktingar? Om det håller i sig med ungefär 1000 asylsökande om dagen så innebär det en oerhörd press för samhället på olika sätt. Vi har ju redan nu nödrop från kommuner i helgen, från Trelleborg. Malmö stad går nu in i krisläge 2, vilket är likställt med en allvarlig händelse. Och nu är det väldigt mycket fokus på Migrationsverkets jakt på platsen, men jag skulle ändå säga att det är det lättaste momentet. Därför att ge tak över huvudet och mat, det klarar vi till väldigt, väldigt många människor. Men sen, efter det så ska vi ge bostäder till de här människorna. Det är slut med lägenheter i Sverige i väldigt, väldigt många kommuner, nästan överallt. Det finns ingen som kan svara på den frågan. Hur ska det gå med skolor? Vi har lärarbrist. Vården, sjuksköterskebrist, jobben. Vi vet att bara 6% av de som går igenom
Jag tycker att man helt enkelt, Socialdemokraterna och Moderaterna tycker jag, det är de partier som är de stora partierna som brukar vara ansvarsbärande i svåra tider. De tycker jag ska sätta sig samman nu, resonera kring... Men ska vi säga nej till flyktingar? Är det det handlar om? Det kan vi inte göra, utan sådana är ju reglerna. De som söker asyl i Sverige har rätt att söka asyl. Men däremot kan vi göra så att vi via signalpolitik, som alla andra länder bedriver, förklarar att Sverige, vi har kapaciteten, vi har nått gränsen på vår kapacitet i nuläget. Hur reagerar du när du hör eller läser det här? Nej, jag tror att alla i Sverige är medvetna om att det här är en mycket svår och exceptionell situation på många sätt. Vi har en flyktingkatastrof av historiska proportioner, den största, mest människor på flykt sedan andra världskriget. Och det, en del av dessa människor kommer till Sverige. Framförallt är det här en fruktansvärd situation för de människor som är på flykt. Vi har ju alla sett bilderna på drunknade barn och sett effekterna av IS härjningar. Så det är så att säga de som har det svårast. Sen är det här också en stor press på det svenska samhället och på andra europeiska länder. Och jag tycker att vi nu skulle behöva en diskussion om lite det som Anna delvis är inne på. Hur vi löser... öka kapaciteten i mottagandet, hur vi bygger fler bostäder, hur vi ser till att skolorna fungerar bättre och kan ge en signalpolitik talar Anna om. Ja. Ska vi få flyktingar att inte välja Sverige? Nej, jag tycker att det som är problemet med Anna Dahlbergs argumentation är att hon säger hon är liksom alarmistisk och det finns anledning att vara liksom att ta den här situationen på mycket stort allvar. Men samtidigt är det så att om man tittar på de förslag som Anna Dahlberg lägger fram så handlar det om förslag som säkra länder. Det skulle enligt Migrationsverket inte hjälpa situationen särskilt mycket i Sverige. Det handlar om att istället för att ge permanent uppehållstillstånd, ge tillfälliga uppehållstillstånd. Ingen tror väl idag att kriget i Syrien är slut om 5 år. Så det enda effekten av det förslaget skulle vara är att människor skulle ha svårt att integreras i Sverige. De här förslagen bygger på, tror jag, en felaktig föreställning att det är väldigt lätt att styra migrationsströmmar. Jag tror att den stora anledningen till att många söker sig till Sverige idag är att det redan finns. Det finns familj här, det finns släktingar här, det är därför man söker sig hit. Tror du att det går att styra migrationsströmmarna? Delvis gör det. Det ser vi i Europa idag. Det är därför Tyskland och Sverige är de länder som tar det tyngst och vi ser hur man bara passerar Danmark. Vad är det för signalpolitik som du tror kan fungera då? Jag tror till att börja med att man måste berätta precis som läget är i Sverige. I Danmarks fall, de har ju annonserat och så där om att de halverar bidrag och så vidare. De är nästan vilsefar med att det är svårare att komma till Danmark än vad det är. Men i Sverige ska jag säga att vi har nästan hamnat i omvända läget. Människor kommer hit. Är Danmark ett föredöme då? Nej, men det jag vill säga är att vi har ju nästan omvända. Att vi berättar inte riktigt hur illa ställt det faktiskt är i Sverige. Människor kommer hit och hamnar i limbo. Det är synd om människor som har valt Sverige på många sätt också, därför att de har trott kanske att här kan man starta ett nytt liv. I själva verket så hamnar de under kanske 10 månader, snart kanske en gymnastiksal och väntar på besked. Och sen hamnar de i nästa limbo som är att de hittar ingenstans att bo i Sverige. Det är otroligt svårt att få jobb, de kommer inte gå med sina liv. Det här behöver vi berätta om. Vad säger du om detta? Nej, jag tror min liksom grundpremiss här det är att när vi ser de här bilderna från IS härningar, då är det en allmän mänsklig reflex att vilja hjälpa till. Och det har vi sett många uttryck för de senaste veckorna. Idag tycker jag att ansvaret går tillbaka till framförallt nationell nivå. Det är väldigt svår situation i många kommuner. Men vore det men bra... apropå det som Anna säger om signalpolitik. Jag tror så här, med mindre än att man stänger gränsen och liksom har taggtråd på Öresundsbron, då kommer de här förslagen som Anna målar upp inte alls att liksom stämma i bäcken på det viset som hon förespeglar. Mm. Utan människor kommer fortsätta att komma till Sverige. Därför behöver vi diskutera vad gör vi för att förbättra mottagningen? Vad gör vi för att förbättra integrationen? Ska vi inte tala om, som Anna säger, att det nu blir slut på boenden och snart kommer en kall vinter? Nej, jag tycker att det är en orimlig situation när människor flyr för sina liv. Att man ska annonsera som Danmark i tidningar och säga kom inte hit. Vi ska stå upp för asylrätten, vi ska vara ett humanistiskt land. Vi ska nu diskutera de riktiga problemen. Den diskussionen borde vi ha istället. Du har skrivit om att det finns en skiljelinje mellan idealister och realister. Vad menar du?
Jag tycker att i Sverige så har balanspunkten, jag tror den goda politiken, där blandar man idealism och realism. Man har höga ideal, man ser också vad man har kapacitet att lyckas med. I Sverige tycker jag att vi har hamnat för mycket i att det bara drömmar. Väldigt många politiker vill ju gå mycket längre. Man vill ju, även på din ledarsida, vi vill att alla världens flyktingar teoretiska möjligheten att komma hit via asylvisum. Det är liksom majoriteten av riksdagspartierna som står för den typen av drömmande, skulle jag säga. Det är en moraliskt otroligt svår fråga detta. Är vi för mycket idealister? Jag uppfattar den distinktionen. Det är ju ett sätt att smutskasta sin politiska motståndare. Att säga att du är inte realist. Jag uppfattar att Annas förslag lirar inte alls med den liksom, retorik hon har. De förslag hon har när det gäller signalpolitik kommer inte få de effekterna. Men måste vi vara idealistiska när det gäller flyktingpolitiken? Jag tycker att all politik ska bottna i värderingar, självklart. Annars blir det någonting annat, mekanik eller byråkrati. Men jag tycker det är en falsk distinktion, jag ställer inte alls upp på den. Mm. Utan det handlar om olika åsikter. Jag tycker nu vad vi behöver är en diskussion om hur vi ökar kapaciteten i mottagandet, hur vi ser till att faktiskt hjälpa de människor som kommer hit. Tack så mycket. Tack båda två för att ni kom till Aktuellt ikväll. Tack. Tack. Bostadsmarknaden.